Jag ska också packa upp lite grejer här. Jag tror jag våffeljärn den här gången. Vi ska också ha med oss pizzastenen, naturligtvis. Mina sanna skor hade du sett med, ja. Ja, bara dina Revolution Race-skor. Ja. Mina sandaler lite inte längre. Mina Echo från 1700. Ja, jag la undan ett par. Men det ligger på sig i hallen med grejer. Måste du ha dem? Echo-sandaler. Jag hittar inga Echo-sandaler. Okej. Okay. De är liksom... Då så. Gäller det att sänka axlarna. Varför höjer du rösten så? Roliga tidningar med. Kan det bli bättre? Har vi glömt något? Nej. Bilen är påställd. Har vi glömt något så är... Så köper vi det. Jag kollar en extra gång att den är påställd. Men jag gjorde det förut. Ser vi mina fordon? Vi måste handla bara. Nej. Vadå nej? Ja. Vill du ha med i bild alltså? Vi såg en annan YouTube-film. YouTube. Och det var någon på YouTube som köpte en mobilhållare. De hade sån här Mercedes. Vem kan det ha varit? Men det finns ju en sån här fin att lägga mobilen i här. Ja, snö i morse. Nu är det fint igen. Jag vet inte vad vi ska för väder där nere just nu. Ja, det ska bli rätt bra faktiskt. Okej. Okay. Då ska vi åka söderut. Först ska vi till Halmstad. Nej, först ska vi till en stödplats som heter... Östre Fårfarm. Men, kör nu inte dit först så vi inte får någon plats. Och då kör inte dit först. Alla som tittar. Men de får de ser inte. Den här filmen ser de på söndag. Sen efter det åker vi till Halmstad och sen ska vi till Båstad och gå på Norrvikens trädgårdar med ett par kompisar till oss. Som har köpt husvagn. Väldigt kul. Så det är det som händer. Så häng med oss på den här resan. Thank you.
säkert. Nu ska vi se om vi får se Patriks favoritdjur. Ja. Fåret. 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 Korna har kommit ut. Har mycket grönt att beta. Nu ska vi se här. Vi ser rakt fram. Va? Kommer det får? Ja. Hon ligger och sover. Titta, många. Många får. Är du lycklig nu? Får. Nej, får land. Oj, vilken trollsko. Det här är inte största vägen. Här ska vi se. Nu är vi snart i Östre. Jag hoppas att det hörs någonting nu när vi filmar, för det är inte... Det är inte säkert, för det är inte det bästa ljudet. Eller rättare sagt, det är lite svårt att redigera fram det bästa ljudet. Kolla här nere. Wow! Observera väg utan beläggning om 200 meter. Tack ska du ha. Oj, vad fint. Det här var ju väldigt fint. Det säger man ju redan nu. Visst är det här eller? Ja, det måste vara. Där är husbilar längst. Okej. Tror jag. Kan det vara här? Där står det någonting. Där, Östra Fåret. Står det på ställplats där. Vad sa du? Det står en skylt där, om du läser. På väggen, där. Ställplats, ja, det var inte lätt att se. Jag får gå ut då. Ja, då har vi skickat ut frun att titta på en skylt. Som hon missade. Vad gör jag för fel? Håll in knappen bara. Ja. Den där bilen är igång nu, så det går inte nu när bilen är igång. Aj. Du får kanske vara lite vigare. Jag har ont i knäna. Lite träning hade inte skadat där kanske. Det är så liten väg. Ja. Har du nått ditt mål om 200 meter? Har du nått ditt mål om 200 meter? Vad står det här då? Privat väg ej genomfart. Men hur kommer man dit då? Det måste ju vara där man kör in där framme. Är du säker? Ja, men då är det du skulle gå ut och titta. Ja, men jag ser ju inte. Det står ingenstans. Men det står ju privatväg här, så vi kan inte åka in här nu. Vi får ju åka in runt på gården istället då. Det verkar ju konstigt. Ja, närmare fåren kan du inte komma. Kan gå och prata med dem lite. Ja, så gå och snacka med dem sen. Mm, gör det. Vad är det man får gå in till? Det är ju inte helt fullt där inte. Skönt. Nu ska vi sätta igång med lite mat. Vi ska sätta igång och vi ska ha lite småplock. Som plocktallrik med lite gott mojs. Det är härligt. Men... Köp lite goda sådana baguetter. Som vi tänkte ha. Och sen har vi... Vad bra är de här lådorna här? Har ni köpt sådana? Perfekta. Jordgubbarna håller sig jättefräscha länge. Plus att man kan stapla på varandra om man köper fler. Väldigt bra. Sådär. Lite ström i ugnen. Nu är det så att jag bara lägger in dem på grillen. Inte in på plåten utan...
läggs in i grillen bara. Åh, vad skönt. Jag ses igen. Mm. Jag har hejat på grannarna. Ja, så är det. Kör vi en saluhall Barcelona. Vi kör lite mammut, oliver, lite fysos, peppar, salami. Mammut, inte mammut. Mammut. Mammut, oliver. Jag vet inte så. Bropunk, IPA. IPA heter det. Okej. Okay. Kan jag börja dricka öl eller ska du... Du kan börja dricka. Jag ska... Du kan gärna ta emot tallrikar här. Det var gott med lite golv här. Men... Vill du ha ett sånt? Det är smutsigt på golvet. Ja, det är inte... Det... Vi har ju ingen dammsugare. Nu ska vi... Nu har vi lite mat. Ska vi äta. Sen ska vi mysa. Ja. Eller ja... Vi är mysiga när vi äter. Men vi ska titta på lite tv. Titta kolla på får, lite... Kolla på får. Kolla på får. Vi ska kolla på Homeland. Vår favoritserie som vi tittar på för andra gången nu. Det bästa som har gjorts. Det som man ser fram emot kvällen bara för att få se Homeland. Den är riktigt, riktigt bra. Så vi håller på att duka upp vårt småplock här och så... Kommer vi så småningom gå och lägga oss och sen imorgon drar vi vidare till nästa ställe. Då ska vi till Halmstad. Men vi ska utforska detta först imorgon. Bitti lär vi göra det innan vi åker vidare. Så ha det så bra, ses vi imorgon. God morgon. Då har vi vaknat här vid Östra Fårfarm. Hej! Ja, vi har vaknat i Östra Fårfarm. Och vi blev väckta av små lamm som gick här utanför. Och jag lovar att de var precis här utanför. Ska vi kolla på dem här borta direkt, eller? God morgon. You look at me like I'm crazy. Morgon, morgon. Still you stay 'cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean... Har du tappat bort dina kompisar? Ja. Hej. Jag är helt ensam här inne. Hörde du att de har helt olika ljud? Nu kom det liksom en smule mindre. Hej fåren, kan vi inte komma ner till er då? Det är en bevattnings... Han hoppar över. Hoppar han över? Ja, han kommer över. Ja, nu är han på väg hit. Jag tror att jag är nu då. De följer liksom varandras. Var är ni? Vi hänger med. Alla ska in samtidigt nu. Oj! Men du har kommit på fel sida, lilla gubben. I full aktivitet här. Här har du den som har smitit ut. Och sen har vi en där borta i höfållan som också har smitit ut. Två. Hur kommer de dit? Det måste ju finnas någon öppning där. Älskling, de har en damm. Här skulle du vilja bo, va? Med lammen och en damm och...
Ja, det var verkligen fint. Verkligen fint. Vad jag kan möjligtvis vara för andra sortering. Undrar om det funkar mot hjort. På tal om kronor. Allt. Allt har ull på sig. Mat och hantverk. Oj, oj, oj. Kolla här, gott. En schackruta, en liten sån och en liten sån. Wow. Det är alldeles... Det var det finaste jag har sett. Ja, det var den finaste gårdsbutik jag någonsin har varit inne i. Vi ska köpa en sting. Bäverst. Bäverst. Bräkare. Lambert. Oströgrillare. Det var spännande. Får. Fårfjol. Lammfjol. Lampastäng. Vilka roliga namn man har sagt för grejer. Habanon. Habanerosås. Ja, det har verkligen varit en superfin... Alltså ett superfint ställe. Ja. Men vi har handlat fårskoställ. Skohorn menar jag. Fårskohorn. Sen har vi köpt... Bäverst. Yes. Och marmelad. Men nu ska vi... Den här filmen tar slut nu, alldeles strax. Så nu ska vi åka vidare mot Halmstad. Men det får ni se nästa gång. Nästa film. Så ha det så bra. Hej då!